Och det var precis vad ett heltaggat Djurgården gjorde när man körde över formsvaga gästerna Timrå. Andreas Enqvist visade rejäla kämpatakter när han tryckte in 3-0 drygt 6 minuter in i den andra perioden som dominerades av Djurgården. En och en halv minut senare var det dags igen. Timrås målvakt Johan Asplund fumlade in 4-0 efter skott av Niklas Danielsson. I slutet av perioden prickade sen Daniel Fernholm in 5-0 i krysset bakom en skymd Asplund. Och i början av den sista gjorde Dragan Umicevic 6-0, båda målen i powerplay. Djurgården vann till slut mycket rättvist med 6-1 mot ett utspelat Timrå.